Jo då. Snott in sig också. God morgon på er. Idag är det ismeter på agendan. Och förhoppningen är väl ljus, men om inte annat så lär vi kanske få några gäddor, hoppas jag. En helt ny sjö. Det finns ljus, det vet jag. Men om de vill hugga på mina grejer, det återstår att se. Häng med! Platsen jag valt för dagen är i området runt sjöns djuphåla, där det är mellan 6-9 meter. På den här typen av platser brukar det ofta stå stora betesfiskstim året om, och det lockar både gäddor och gösar. Jag varierar fiskedjupet på mina betesmörtar för att hitta var fisken går för dagen. Gösen brukar föredra att jaga i mellanvattnet, speciellt de stora gösarna, medan gäddorna inte är lika petiga utan kan dyka upp på alla djup. Det är nog ett fäll. Det ser dyrt ut. Jajamän. Ja, gädda. Gädda. Nu är det dags igen. Ut. Ja. Det var en del grejer. Snott in sig också. Så. Hur har du betett dig, vännen?
Det var intressant. Så. Sitter väldigt lätt. Ja. Niceligt. Man kan se att de har käkat en del. Trevligt. Komma tillbaka. Tjus. Det händer grejer. Jag har precis fått ordning på spö 2. Så det ser ut att vara fäll här borta också. Jag vill inte springa och väsnas för mycket. Tjut, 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 tjut. Det verkar vara gäddornas afton idag. Afton. Gäddtime. Så. Här också. Mycket buk i mycket buken. Så. Ja. Kommer väga då. Trish. Så. Bye bye. Det är vår. Det är vår. Ja, vad rejäl rush här på morgonkulan. 3 fäll på mindre än en timme. Och 3 gäddor, ungefär samma storlek på dem. Så de verkar i alla fall vara på gång. Vi får se om gösarna vaknar till under dagen här. Men jag har satt ut 6 spön och 4 av dem är på 3 meters djup här mörten på. Och det är ungefär mellan 6 och 8 meter. Sen har jag 2 stycken på botten. Eller alldeles strax en halv meter på botten. Får vi se. De napp jag har fått nu har varit på de spön där jag haft mörten högt upp i vattnet. Så vi får se om det fortsätter så. Ja, det var ingen jätte. Ja, söt i alla fall. Hej med dig, lille vän. Åh, han klagar inte. Nu är det napp igen.
Hoppsan. En del duktiga. Hur lyckas man skära vatten på 2-3 krokar? Fantastiskt. Ja, jag håller på att fippla med bjällran som inte funkar något bra. Så helt plötsligt bara drar det iväg. Det här är ett stumt spö, så att på snurra. Så. Nice lit. Ja, det här var lite lustigt. Jag höll på och ändrade djup. Tog upp den här från botten upp till 3 meters djup. Och höll på att fippla lite här, så klippte i en fisk när jag höll på. Ja, men så kan det vara. Det är i alla fall ett bevis på att de ska hänga lite uppe i vattennivån. Så, ja, härligt. Får du gå tillbaka du också. Så. Ja, hade man precis hunnit slagit ner baken så händer det grejer igen. Inget som drar ut. Jo då. Absolut. Absolut. Svårt att avgöra i solen. Vi har oss beredd. Gädda. Ja, en till. Det är ungefär samma size här. Kör vi dig också då. Ja. Visst är det fantastiskt med vår. Solen värmer. Det är bara en tidsfråga innan det är dags för annat fiske. Skål. Frågan om det där är, eller om det bara är min supervippa som har brutit ihop. Så ser det ut.
Jag har köpt limklämmor från Kina, Temu. Det var kanske inte det bästa draget. Men, de går att limma fast. I alla fall den ena. Vi löser det när vi kommer hem. Ja. Nu var det nytt fäll här, men det var jäkligt långt emellan. Men solen skiner och kaffe har jag, så jag överlever. Men nu ska vi se vad som händer här. Back we go. Det verkar vara lunchhugg här. Det går ut lina. Det verkar vara sniplunch. Ja, trögt. Morgonhugg, lunchhugg och sen har det varit stendött. Men vilket väder. 5 grader varmt, vindstilla och solen skiner. Det är sånt här som gör att man får lite livslust. Så jag klagar inte. Kan ta en liten titt här utåt, ska vi se. Vi väntar timmar för det här fället. Om det nu är ett fäll. Lina går ut. Nice. Här har vi inte haft ett hugg faktiskt. Någonting är det. Se vad det är. Jag hade hoppats på en ljus. Men det är en gädda. Men. Nice att det händer något. Absolut. Oops. Aj. Så, ska vi se. Kokar perfekt här i mungipan. Lite bättre. Kan se om här nu någonting. Den här är rätt så fin. Ty.
tycker du om? Trevlar kanske. Bye bye. Kanonhandske. I slutet av filmen här kommer jag lägga en liten vad ni ska titta på härnäst. Och det är en liten film om den här handsken. Grym. Jag är varken blöt eller skadad eller blodig. Kanon. På med ny mört. Ready to go. Sent eftermiddagshugg. Se vad det kan bli. Ingen lina som går ut. Vi får se. Kanske. Skråma. Nej, kan möjligen vara en gös som har nafsat i det. Men ja, vi får se om det händer något mer. Här såg jag fället. Hörde plinget. Och jag som har tackat, sagt hej och godnatt. Kan det vara den där rackarns ljus? Oh, jävlar. Nej. Mega utdrag och inget mer. Sablar. Shit. Ja, så var det dags att plocka ihop innan mörkret faller. En kul dag, trots att det dog av efter morgonhugget. Par på mitt på dagen och så lite på eftermiddagen där på hugg. Sen var det dött och jag hade hoppats på lite ljus så här på kvällshugget. Men icke sa icke. Men fantastiskt härlig dag med frisk luft och solsken som man fick ladda batterierna. Och ett härligt lugn. Så, vill du kolla på lite mer ismete så kolla där. Tack för att du har tittat och skitfiske på dig.